Ja, Hampus, du kom hem till Helsingborg och höll nollan mot Eskilsminne. Hur såg du på matchen? Ja, Eskilsminne står upp bra. Det var som jag förväntade. Unga, hungriga lärare som gärna vill slå ett allsvenskt lag och står upp väldigt bra. Jag vet inte när vi fick håll på dem, men de försvarar sig väl och går på sina kontringar som de är farliga på. Hade en farlig fot i servarna. Så det var skönt att vi kunde få vinna denna matchen. Kände du någonstans lite nervositet ju längre tiden led? Det är klart, man blir lite stressad att man inte har spräckt nollan för det första. Och de trycker på lite och trots vi har mycket boll så är det de som har farliga kontringar. Och han gör en jävla räddning här i första halvleken som är helt otrolig. Men självklart stressad, men skönt när vi får håll på dem och det är då de får börja jaga och det öppnar sig lite. Hur var det då att möta dina gamla kompisar? För du har några kompisar i det här Eskilsminne. Jag hade fler än vad jag trodde faktiskt. Det var rätt många som har gått ifrån från Högaborg och till Eskil. Det är kul att komma hem igen och få träffa grabbarna och snacka med dem. Roligt att gå bra för dem också. Självförtroendet är ju högt på dem. Så nu hoppas vi de kan ta tvåan också. Och för din egen del, viktigt förstås att få stå en tävlingsmatch igen i A-laget. Ja, det var länge sedan. Det var nästan ett år sedan när jag fick stå A-lagsfotboll. Och det behövs. Det kändes lite ringrost till början. Det går lite snabbare än att stå i L21. Men godkänt. En trevlig resa hem till Stockholm. Tack, tack.